Det är från den tiden när jag var enhetschef på kirurg- och ortopedavdelningen här i Farköping. och Vi opererade mycket höft och knäledsplastiker. I början på 2000-talet så kom det en ortopedläkare ifrån nu Och under några år så skulle vi operera, eller hälften av våra patienter skulle komma just ifrån nu och andra hälften skulle komma ifrån gamla Skaraborgs län. Nusjukvårdens patienter hade ju många gånger ganska långt att åka. Det var från Dalsland och till och med ifrån norra Dalsland. Innan vi skickar en kallelse till dem så brukar jag ringa till de här patienterna för att bestämma, boka en tid för operationen. De, I början så fick jag verkligen motivera dem för att de skulle komma hit till Falköping. Eh, dels tyckte de ju att det var väldigt långt att åka och eh, så, ja, de nästan undrade var Falköping ligger det någonstans. Möjligen hade de hört talas om Falbygdens ost eller Ålleberg. Men ja, efterhand så kom de här patienterna till oss och jag märkte att ju längre tiden gick så desto lättare var det när man ringde dem. Och efter något år så här så behövde jag absolut inte motivera dem att åka till Falköping. Utan istället sa de att ja, jag har en granne som har varit hos er eller ja, det var någon släkting, någon bekant. Och i Falköping, det fick vi bra vård, det blev vi väl omhändertagna. Så därför tror jag att om vi som personal ger patienterna en god vård med hög kvalitet, då är de de bästa för att sprida ett bra rykte, ge oss en bra varumärke på Skaraborgs sjukhus.